Ja, men hej på er! Dags för en vlogg igen. Det var ganska länge sedan jag gjorde någon vlogg sist. Jag har inte riktigt varit på humör för att sätta mig och prata framför kamera. Jag gjorde ju en video i förra veckan där jag testade en teleprompter-app till iPaden. Men det blev en kortis på under en minut då. Men ja, vad är det som har hänt de senaste veckorna? Det är som vanligt, vi har varit ute och lirat med Platina. Jobba vidare med Thomas Skistad och hans musik här i våran studio. Vi la ut en trailer på Platinas kanal. Ja, vi kan slänga in den så ni får se den här. Just take those old records off the shelf. I sit and listen to them by myself. Så såg den trailern ut med Thomas Skistad som alltså håller på att spela in sitt album här i våran studio. Sen har vi hållit på med lite annat. Som jag sa, vi har varit ute och lirat med Platina på en massa olika ställen. Vi har varit i Ludvika, i Jukkasjärvi, i ja, förra helgen var vi i Ljusdal och spelade första gången i en kyrka. Vi spelade till och med helt akustiskt och vi gjorde någonting som vi aldrig någonsin har gjort tidigare. Jag spelade inte alls, jag sjöng bara. Det var Kalle som körde piano. Tänkte säga att ni ska få se ett klipp ifrån det också, men det ska ni inte. Däremot så filmade ju våran nya chaufför, det har vi också. Vi har en ny chaufför som heter Bernt, han hänger med oss lite hit och dit när det är lite längre resor. Till Jukkasjärvi var det en väldigt mycket längre resa. Så att vi frågade Bernt om han ville följa med. Och han gjorde faktiskt inte bara så att han körde, utan han filmade också. Han hängde också med till Ludvika. Här får ni se dem. Platina i Jukkasjärvi och Ludvika, filmat av Bernt Hardemalm som har hängt med oss runt på två stycken resor. Ja, han brukar komma och kolla lite då och annars också när vi spelar Granliden i Storvik framförallt. Där brukar man alltid springa ihop med Bernt när Platina spelar. Hörrni, ni får det bra så hörs vi igen lite senare.